thank you for the music. Men jag tar över skicksbilden då. Så tar du... Ja, men larmen. Det beror just. Visst är det ett dygn och fem öl. Ett dygn och fem öl. Ditt barn har det till. Har du en kommentar? De är överflödiga. Det här är en av de få gångerna ni inte ens orkar för det.